Det här är ju verkligen inte ett roligt ämne, alltså. Flatlöss. Nej! Nej, det är jätteroligt. Vet du, de är utrotningshotade. Det är sant! Det är sant! Det var en australiensisk undersökning. Detta vi pratade om i institutet faktiskt. Jo, för att folk rakar sig vid könet så mycket. Jag bara, ja! Ja, det är fruktansvärt. Trevligt. Nej, men det är... Så man kan säga att folk skövlar deras skog. Ja, just det. Deras marker. Så är det. Ja, så är det.